Känns det overkligt? Svårt att tro att det verkligen har hänt. Ja. Vi är de enda som vet vem han verkligen var. Tror din mormor misstänkte något? Nej. Men jag tror inte det spelar någon roll. Hon verkar alltid så kär när hon pratar om honom. Jag saknar honom. Yeah.